Och då vill jag hälsa Patrik Boman, miljöanalytiker på Sötvattenslaboratoriet i Drottningholm inom SLU Aqua. Välkommen upp på scen. Tack. Och du ska prata på tema eDNA. Ja, det stämmer. eDNA är ju liksom lite annorlunda om man jämför med vad som har presenterats hittills. För det är ju någonting vi egentligen inte ser i våra prover. Så att vi tar ett vattenprov och sen så vet inte vi vad som finns i det här vattenprovet förrän färdiga analysen är klar. Så att det är en stor skillnad. Och jag ska berätta lite grann om vad eDNA är, hur man praktiskt kan använda det och lite frågor kanske som ofta uppkommer när man jobbar med eDNA. Först och främst så är eDNA ett sätt att man använder genetiska markörer i organismernas DNA för att antingen identifiera arter, individer och populationer eller, nu ska vi se, mäta förändringar inom populationsekologi. Och det kan ju gälla till exempel genetisk diversitet eller effektiv populationsstorlek. Men idag ska jag bara prata om eDNA som ett sätt att identifiera arter. Och eDNA är ju från det engelska uttrycket environmental DNA. Man kan översätta det till svenska till miljö-DNA. Men eDNA är väldigt, används ju väldigt globalt och även i Sverige, så att jag kommer fortsätta använda begreppet eDNA. eDNA har ju, som ni kanske vet, väldigt många fördelar. Det är en genetisk metodik så att man använder ju en väldigt precis artbestämning. Och det här är ju väldigt bra, för i ett vattenprov kan man då se spår av enskilda DNA-strängar. Och det här leder ju till att man kan då spåra sällsynta och invasiva arter innan de ens har etablerat sig i ett vatten. Och det är en väldig fördel mot till exempel traditionella provtagningsmetoder som inte överhuvudtaget kommer upptäcka de här arterna när de är så pass få på de här olika platserna. Och det här leder till att man diskuterar att det kan ju vara väldigt kostnadseffektivt att använda eDNA. Man går ut till större områden och provtar massa olika vatten och så får man in det här. Och då kan man göra omfattande inventeringar och man kan använda Citizen Science till exempel som vi har hört tidigare. Men man ska också tänka på att i slutändan så är det inte helt säkert att de här eDNA-undersökningarna blir mycket billigare. Det tillkommer en del kostnader för labb och utveckling av primers och så vidare. En sak som är väldigt aktuellt idag det är ju att man ska försöka hitta metoder som är icke-förstörande och som minskar djurplågeri. Och då kan man ju tänka sig att eDNA är ett perfekt redskap för det här. Vad vi använder idag inom vattenundersökningar det är ju provfiske med nät och trålning för ekotrålning på natten och så vidare. Och då dör ju en hel del fisk. Så kan man använda det här i kombination med traditionella undersökningsmetoder så är det ju väldigt, väldigt bra. Och samma sak gäller ju för svårinventerade och känsliga miljöer. Att man är där en kort stund och sen så går man därifrån. Och har man inte påverkat miljön särskilt mycket heller. Men man ska ju tänka på att eDNA är ju inte helt utan nackdelar. Hur vi bedömer bestånden idag, det är ju att man ofta tittar på storlek, kön, ålder och hälsostatus hos bestånden. Och det ser ju inte eDNA överhuvudtaget. Så man får använda eDNA på ett helt annat sätt helt enkelt. Man får utvärdera andra saker när man ska göra de här analyserna. Sen diskuterar man ju ofta att möjligheten att försöka likaställa mängden DNA som man finner i ett vatten med biomassan av den här bestånden som finns just på de här lokalerna. Men processerna som eDNA går igenom under tiden som att det släpps ut ifrån en organism till att vi fångar upp det. Det händer ganska mycket under den tiden så det är inte helt självklar relation där mellan biomassa och mängd DNA som vi får i våra prover. Och sen har vi också problemet att vissa arter, till exempel kräftor och skaldjur, släpper ifrån sig väldigt lite DNA och väldigt, väldigt lokalt. De lever på botten och man måste då ner kanske göra bottenprover eller ta vid strandkanten där de här kräftorna håller sig. Och man får alltså inte... Man får långt ifrån likvärdiga resultat med den biomassa som finns på platsen. Så att man får väldigt lite DNA när det finns väldigt mycket kräftor, om man säger så.
Ytterligare ett problem som relaterar till det här, det är ju att ursprunget och transporten är fortfarande relativt okänd när det gäller just EDNA. Hur fäster de vid partiklar och hur förs de med strömmar? Och det här i sin tur gör ju att det så skiljer ju inte DNA, EDNA-analyserna på dött och levande material. Och det gör att man kan inte pinpointa helt var man de här bestånden, de här arterna finns i ett vatten. Det kan också vara så att det finns föroreningar. Man provtar ett vatten på hösten och det finns mycket flyttfåglar som kanske har ätit ifrån ett annat vatten. Och då får man ju resultatet ifrån där de redan har varit till det här nya vattnet. Så sådana saker måste man tänka på. Samma sak som att fiskmarknad finns tydligen i närheten och de fångar ju fisk ifrån havet kanske. Och så får man det i sina prover och man har inte riktigt förstått att okej, det är en förorening. Så att det är mycket sådana saker. Men metodiken i sig är ju väldigt precis. Men vi ska ha klart för sig att EDNA svarar faktiskt på helt andra frågor. Så att säger man krasst att EDNA är mycket bättre metodik för det tar alla arter i ett vatten, så är ju inte det riktigt sant. För andra metoder har ju en viss typ av bias och det har ju även EDNA. Med tanke på vilka primers man använder, vilka markörer man använder. Man får inte svar på det man kanske alltid vill. Jämför man med elfiske till exempel så är elfiske inriktat mot vandrande fisk. Och inte att liksom hitta alla arter i ett vattendrag. Så att där måste man tänka lite på innan man liksom rent krasst dömer ut alla andra metoder. Så att är det något mycket bättre för att vi upptäcker fler arter. EDNA ser ju inte skillnad på individer. Det ser inte skillnad på hybrider och problem också med närbesläktade arter. Och där kan vi ha problem när vi ska titta på mörtfiskar till exempel. Som asp och id och stäm och björkna. De är ju väldigt lika. Så där kan man inte riktigt skilja de här olika arterna ifrån. Och det finns andra exempel på andra organismer också. Standarder är ju någonting som vi har hört om. Och det är ju någonting som man jobbar med även inom EDNA. Och där utvecklar man just nu flera olika typer av standarder inom EDNA. Även inom den europeiska unionen. Men de här standarderna kommer att bli ganska breda. Det innebär att man kommer att använda många olika typer av metoder inom EDNA. Det ska man också ha klart för sig. En sak som är jätteviktig när man ska utföra en EDNA-analys eller en EDNA-studie, det är ju vad vill vi ha reda på? Vill vi till exempel ha reda på ett fåtal kända individer som individ eller arter som vi känner till. Vi vet vad det är. Vi vill pinpointa just den här invasiva arten. Eller vill vi ta reda på samtliga arter i ett vatten? Det är helt olika teknik och analysmetoder för det här. Och det måste man då kommunicera med de här EDNA-labben såklart. Så att de vet vad de ska använda för typ av analys. Man kan tänka sig att man börjar med en väldigt enkel fråga som behövs mer information om populationens storlek, struktur och så vidare. Om det gör det så går man vidare till en traditionell provtagning. Men har vi all information vi behöver, då kan vi gå vidare och ta de här vattenproverna för en EDNA-analys. Sen får man då bestämma sig om man vill ha en fåtalsanalys eller en målartsanalys med ett fåtal kända arter. Och då kan man gå vidare till qPCR eller droplet-PCR. Och det är ju bra om man vill ha kvantitativ data eller om en målart är väldigt sällsynt. I annat fall ska man göra en flerartsanalys och då gör man en sekvenseringsanalys som man då jämför med databaser sen och tittar på. Och då får man alltså en relativ abundans mellan arterna i varje prov som man gör. Så de här gröna och de här blåa, det är två olika typer av EDNA-metoder. Sen om man rent praktiskt ska göra det här fält, då brukar man alltid börja med en pump och en behållare med vatten. Och mellan där så kopplar man en ledning som går från vattnet och så pumpar det vidare ner till behållaren i vattnet. Och mellan där så lägger man ett filter. Och det här filtret kan antingen vara öppet, som ni ser på bilden här, eller slutet då, ett kapselfilter. Och det kapselfiltret som ni ser här till höger, det är ju väldigt bra för att om man till exempel ska använda människor som inte har tillräckligt med träning och det är risk för kontamination i fält, då är det ju superbra att det här filtret är inkapslat och inte kan liksom kontamineras på olika sätt.
Den här behållaren med vatten är ju väldigt viktig också, för den mäter nämligen mängden vatten som passerar filtret. Så det behöver vi veta för att veta hur mycket DNA som vi kan relatera liksom mängden vatten med. Men man behöver inte köpa en sån här superdyr pump, utan man kan köpa en väldigt billig enkel pump som man också kan använda där det inte finns el. Man kan också använda en stor spruta om man inte behöver ta jättemycket vatten. Som Erik gör här i ett projekt där vi tittar på gädd-DNA. Och då sätter man den här filterhållaren längst ut på sprutspetsen. Så det är olika metoder man kan använda i fält då. Det har varit så ända sedan 2010 och fram till idag så har ju de här mängden vetenskapliga artiklar linjärt bara ökat för varje år. Och det här finns ett samband med det här och intresset för DNA överhuvudtaget. Det är ju mycket större idag än bara för 5 år sedan. Då visste ju knappt vi själva vad DNA var eller hur det kunde användas. Men det här är också i de här populärvetenskapliga rapporterna som görs efter varje studie som nu utförs, och det görs ju väldigt många varje år, så finns det stora skillnader i kvalitet. Och det här beror bland annat på att vissa utförare lovar ju mer än vad som är möjligt att uppnå med DNA. Och så dessutom en viktig, väldigt viktig del är att det saknas ofta transparens då. Man vet inte riktigt hur mycket volym vatten har de filtrerat här och vilket typ av filter de har använt. Det är saker som är väldigt viktiga att veta för att man överhuvudtaget ska kunna göra en vetenskaplig bedömning. Sen rådatan i de här olika analysstegen, det redovisas i stort sett aldrig. Så det är svårt att gå tillbaka till rådata. Hur såg det ut från början egentligen? Och så någonting som kanske är självklart i och för sig, eftersom tekniska rapporter och olika slag vill ju inte beskriva dåliga saker. Men för att komma framåt i det här, då måste vi också vara öppna med data och beskriva vad har varit problematiskt egentligen. Jag måste komma åt den här på något sätt. Men allt det här bidrar i alla fall till att det blir väldigt svårt att göra en vetenskaplig bedömning av de här rapporterna. Yes. Slutligen vill jag bara säga att det finns manualer som hjälper till. Dessutom har vi på SLU Aqua gjort en manual som är några år gammal. Sen finns det lite nyare manualer också. Och de finns, de står längst ner. Det är ingen idé att skriva av, men om ni får den här som PDF så kan ni i alla fall se var de finns och ladda ner. Ja, men det var allt. Tack. Stort tack, Patrik. Ja. En myggbok till dig. Passar någon som sysslar med fisk, eller hur? Jättebra, tack för det. Men vi har någon fråga tar vi och skjuter in här. Mark, välkommen. Ja, tack. Det är en hel del frågor som vi inte är med, men det går säkert att läsa svaren i alla dina manualer, tänker jag. Men hur länge kan man hitta DNA i ett vattenprov? Hur länge överlever det, så att säga? Kan det finnas skillnader mellan olika arters DNA? Alltså DNA, så länge DNA är intakt så kan du alltså göra de här analyserna. Och jag menar, man har gjort DNA-studier på sediment som är tusentals år gamla. Så jag menar, det går att spåra saker långt bak i tiden. Så det som vi såg tidigare, så att det är både levande DNA och dött material. DNA är ju varken eller, så att säga. Det är bara en struktur som man tittar på. Men faller den här strukturen sönder, då faller ju också de här kvävebaserna sönder. Och då vet vi inte liksom hur relationerna de ser ut sinsemellan. Och då har vi liksom inga spår längre. Så att det kan hålla sig intakt i väldigt lång tid. Ja, tack så mycket. Okej.